på Sveriges försvarspolitiska prioriteringar. Så, Peter Hultqvist, varsågod. Tack så mycket, ärade åhörare. Under våren 2021 har vi sett en stor rysk militär övning där militär materiel lämnats kvar vid gränsen till Ukraina. Den satte stort tryck på Ukraina och väckte internationell uppmärksamhet. Därefter genomfördes den stora övningen Zapad på ryskt och belarusiskt område. Efter sommaren så lurade regimen i Belarus med aktiv desinformation migranter och flyktingar att tro att Belarus erbjöd en säker väg in i EU. Gränserna till angränsande EU-länder utsattes genom migrantströmmar för en slags hybridattack, aktivt iscensatt av belarusiska staten. Samtidigt fortsatte den militära upptrappningen vid Ukrainas gräns. Belarus har nu i strid med folkrätten erkänt den ryska illegala annekteringen av Krim och uppgett att man vet var man står i förhållande till eventuella nya ryska aggressionshandlingar i Ukraina. Just nu så ser vi omfattande oroligheter i Kazakstan, vilket är en utveckling som vi nogsamt följer. Regimen här vänder sig mot sin egen befolkning. Man vänder gevärspiporna mot sin egen befolkning och vi kan notera att många har dött i de konfrontationer som har varit, samtidigt som marscherar ryska trupper in. Så är det läget i början av 2022. Vi ser en pågående maskirovska i form av aktiv vilseledning, desinformation, hybridkrigföring med organiserade migrant- och flyktingströmmar, kamp i cyberrymden, en rysk militär griptång riktad mot Ukraina, hotfull retorik med oacceptabla ryska krav som strider mot den europeiska säkerhetsordningen, vilket sammanfattningsvis illustrerar dagens ytterst allvarliga läge. Utmaningar som redovisats i det svenska försvarsbesluten 2015 och 2020 är tyvärr nu realitet. Regeringen har tydliggjort de svenska ståndpunkterna i kontakter med andra länder och kommer noga att följa de överläggningar som nu sker mellan Ryssland, NATO och USA samt vara aktiv inom OSSE. Statsministern har de senaste dagarna talat med både NATOs generalsekreterare Stoltenberg och Finlands president Niinistö, och regeringen är i nära kontakt med den amerikanska administrationen. Säkerhetsläget kommer också att diskuteras på EU:s försvarsministermöte den här veckan där jag kommer att delta. Inom försvarsdepartementet, såväl som inom försvarsmakten och andra myndigheter under försvarsdepartementet, är vi aktiva med anledning av det säkerhetspolitiska läget. Självklart så arbetar vi med frågan hur olika typer av händelseutvecklingar kan hanteras. Men vi förbereder oss också inför att kunna agera snabbt om det är så att det behövs. Vi står varken handfallna eller oförberedda och vi har också kontakt med våra samarbetspartner. Sedan 2014 har Sverige ingått ett 20-tal avtal om försvarssamarbete. Vi samverkar nu med andra på en nivå som inte har funnits tidigare. Vi har byggt dessa samarbeten mot bakgrund av att en kris i vårt närområde påverkar alla länder i vår närhet. Ingen kan i det läget säga sig vara fri från påverkan. I en stund som denna är det viktigt att understryka att det svensk-finska samarbetet innehåller planering för samverkan bortom fredstida förhållanden. Det finns svenska och finska enheter som är väl samövade och kan verka i gemensamma förband om nödvändiga beslut fattas. Samarbetet inom Norden är också mer omfattande nu i jämförelse med 2014 och syftar till att kunna agera tillsammans i fred, kris och konflikt. Den omfattande övningsverksamhet som tas i uttryck i övningar som Cold Response, Trident Juncture, Baltops, Arctic Challenge Exercise, Northern Wind, Ruska, Aurora, Cross-Border Training och så vidare är exempel på hur vi bygger möjligheter till samverkan i kris och krig med andra länder. Om man inte har övat ihop, om man inte känner varandra ned på personlig nivå och man måste lita på varandra, om man inte har
gjort de här sakerna så blir det svårare att hantera en kris. Jag vill också påpeka återigen vikten av att samordna planering med Danmark, Norge, Storbritannien, USA och NATO. Och det är någonting som framgår av totalförsvarspropositionen. Frankrike och Tyskland är också viktiga partners. Sverige är medlem i den brittiskledda insatsstyrkan Joint Expeditionary Force. Det är ett samarbete med 10 länder som i en krissituation snabbt kan samordna styrkor för insatser i vårt närområde. Detta är ett samarbete som kompletterar EU och NATO men har som förutsättningar att fungera snabbt och effektivt i ett krisläge. Solidariteten med Estland, Lettland, Litauen måste i tider som dessa vara mycket tydlig. Självfallet faller en tung skugga över dem i tider när Ryssland ställer oacceptabla krav på en intressesfär och så kallad kontroll över sitt närområde i strid med den europeiska säkerhetsordningen. Vi kommer att fortsätta utvidga vårt militära samarbete med de baltiska staterna. På samma sätt har vi slutit ett samarbetsavtal med Ukraina. Vårt fokus är nu minröjning och militärt stöd genom den av Kanada ledda operationen Unifier. Vidgat deltagande övningsverksamhet, inbjudan till vår försvarsmaktsövning Aurora 2023. Vi stödjer också det litauiska initiativet om en militär träningsmission från EU i Ukraina. För att nå trovärdighet i våra internationella samarbeten så har den omfattande satsningen på att bygga nationell militär förmåga var avgörande. Att satsa på en dryg 80% ökning av budget mellan åren 2014 till 2025 ger en tyngd åt allvaret i den säkerhetspolitiska situationen. Sverige är idag ett land som levererar säkerhet och fungerande samarbeten i närområdet. Vi har brutit med tidigare felaktiga och svaga försvarsbeslut. Vi går nu mycket aktivt från en försvarsmakt i inriktning på internationella operationer till ett nationellt försvar av Sverige. Det är en mycket stor skillnad när det gäller inriktning och strategi. Vi har gjort ett nödvändigt uppbrott för framtiden. Jag vill också understryka att vårt engagemang för fred och säkerhet i omvärlden genom deltagande i internationella operationer på intet sätt har upphört. Vi kommer att fortsätta att vara aktiva på den internationella arenan och det är ofta också så att kampen mot terrorism, mot kriminalitet, mot religiös extremism, mot sådana som använder våld för att förtrycka människor är också en kamp tillsammans med andra demokratiska länder för att skydda Europa och skydda våra egna nationella intressen. Vi bygger nu ett försvar där vi fortsätter investeringarna på Gotland. Där det tidigare inte fanns något regemente. Vi inviger 5 nya regementen och en flygflottilj. Däribland ett nytt amfibieregemente i Göteborg som har en avgörande effekt för försvaret av västkusten. Vi har gått från ett rent yrkesförsvar till att ha aktiverat värnplikten. Grunden för en expansion av försvarsmakten och en ny rekryteringsbas har lagts. Vi bygger nu brigader om cirka 4 000 soldater och inte bataljonstridsgrupper på cirka 700. Det är en avsevärd skillnad. Vi går från 24 artilleripjäser till 72. Vi går från 4 till 6 stridsflygsdivisioner. Vi går från 4 till 5 ubåtar. Vi ersätter det gamla Hawkluftvärnet med nya Patriot. Det innebär att vi kan försvara områden, regioner istället för mindre landytor. Vi investerar i robotluftvärn på Visbykorvetterna. Sammantaget förstärks luftvärnet radikalt. Vi investerar i buret luftvärn till amfibiebataljoner. Vi kommer att investera i långräckviddig bekämpningsförmåga. Vi investerar stora pengar i Försvarsmaktens basplatta med personlig utrustning, vapen, fordon, logistik. Vi samarbetar internationellt om nästa generations stridsflyg. Vi förbereder nu anskaffning av nya ytstridsfartyg som ska levereras under perioden 2026-2030. Vi bygger nu en krigsorganisation med krigsplacerad personal.
Samtidigt så förstärker vi det civila försvaret och bygger en ny och bättre struktur som är angeläget för att kunna stärka det militära försvaret och samhällets motståndskraft och uthållighet. Totalförsvaret, civilt militärt, är en helhet. Vår övningsverksamhet är också mer omfattande, effektiv och målinriktad än tidigare. Vi har idag en betydligt bättre militär förmåga än tidigare och den blir steg för steg bättre. Vi är nu betydligt bättre rustade än vad vi var 2014. Min uppfattning är också att en viktig del i denna utveckling också handlar om en förbättrad och mer utvecklad samverkan mellan armé, marin och flygförbanden. Samverkan är en viktig grundstomme för att kunna agera effektivt i en krissituation. Genom samverkan och genom att kunna komplettera varandra och vid behov agera tillsammans med andra länder skapas förutsättningar för en maximal tröskelhöjning och slagkraft i fred, gråzon och krig. Sveriges säkerhet, konkurrenskraft och välstånd vilar på digitala grunder. Vi måste därför också inför framtiden verkligen på djupet förstå det hot som attacker i cyberrymden innebär. Cyberattacker kan förlama och slå ut viktiga funktioner eller att användas för att påverka och stjäla information. Idag har vi en situation i cyberrymden där vi från svensk sida värjer oss och försvarar oss mot attacker från statsaktörer, kriminella och olika typer av hackergrupper. I praktiken är detta att betrakta som en kamp mot antagonister i olika slag. Det söker hela tiden efter svagheter i de svenska systemen som kan utnyttjas för egna syften. Vi samverkar idag mellan myndigheter och näringsliv för att bygga bättre system för att stå emot attacker och minska våra sårbarheter. Det är ett arbete som aldrig tar slut och hela tiden måste utvecklas och fördjupas. Det nationella cybersäkerhetscentret kommer här att ha en viktig roll, liksom de myndigheter som ingår i centret, bland annat FRA, Försvarsmakten, MSB och Säpo. Mot bakgrund av detta säkerhetshot så stärker Försvarsmakten också sin förmåga genom att stegvis öka kompetensen, utbilda cybervärnpliktiga och ansvara för svensk offensiv förmåga i cyberrymden med stöd av FRA. Det här är ett prioriterat område eftersom hotbilden och den negativa aktiviteten hela tiden kommer att finnas där. Försvaret är idag beroende av teknik som utvecklats civilt. Det är ett paradigmskifte i sig som vi behöver begrunda. Detta beroende innebär bland annat att Försvarsmakten inte längre själv kan ombesörja sitt behov av teknik och kunskap. Istället måste samarbetet med civila aktörer stärkas och underlättas. Samarbetet måste i högre grad ske med strategiska partners. Vi ser till exempel en stark utveckling inom EU där det också finns ekonomiska resurser för att stimulera teknikutveckling genom fonder och program. Detta arbete står nu i startblocken för en ny programperiod och det gäller att ta tillvara möjligheterna som ges. Det är mycket som återstår innan försvarsbeslutet från december 2020 har fullföljts. Försvarsbeslutet måste betraktas som en del i en längre process. Det tar tid att bygga militär förmåga, men det går fort och snabbt att rasera den. Den säkerhetspolitiska läget som det utvecklat sig har inte gjort att bygget av det nya totalförsvaret och behoven av våra samarbeten i någon mening minskat. Det som nu sker tyder på motsatsen. Tack för att ni har lyssnat. Tack Peter.